morgon allihopa. Idag är jag tillbaka ute på hemmabanan här, Golf Uppsala Söderby. Och dagens uppdrag är att gå under 85 slag. Förutsättningarna är att det här är par 73 och banan är 6000 meter lång här från guldtee som jag ska spela idag. Jag har handicap ska jag säga, 12,2 nu. Jag har gått upp lite i handicap. Så att för att gå på mitt handicap då ska jag gå på 87 slag. Så att målet att gå under 85, det är ganska tufft. Men det ska jag nog klara av. Mitt personliga banrekord här på Söderby är väl 86 slag tror jag. Så att det är dags att gå både bättre än handicap och slå personligt rekord här ute. Så jag ska försöka spela smart. Välja rätt klubbor. Och ta mig runt den här banan på 84 slag i målet då. Så häng med ut så ska ni få se en riktigt bra runda hoppas jag. Banan är ju i riktigt fint skick. Och det här är min tredje semestervecka och det är sol idag. Det är första gången faktiskt. Det har regnat konstant hela semestern. Så jag har ju fått ställa in typ hela Sverigeresan som var planerad. Men nu är det golf i alla fall. Känns bra. Ja, nu går jag upp här på första tee. Banan inleds med en par femma på nästan 500 meter. Och det är bara jag och banarbetarna som är vakna just nu. Men banan ser riktigt grön och fin ut jämfört med i juni när jag var här och filmade senast. Då var det väldigt torrt. Men jag ska försöka få på en bra drive och starta upp den här rundan med ett par här på första hålet. Ja, här ligger dagens första drive. Den blev inte så lång men den är mitt i och det finns en bra chans att spela mig framåt och göra något bra här i alla fall. Ja, det blev ett bra transportslag. Har väl 125 meter kanske upp till flaggan som ni ser där uppe. Ja, den där chippen blev lite för försiktig så att har lite jobb kvar att göra här för att rädda par. Och här kan ni bara få se fin utsikt så här på morgonen. Ja, det blev en bogeystart idag. Tyvärr, riktigt nära par, men får ta det här på tvåan. Par 4, 300 meter och greenen är bakom vattenhindret där. Så att jag slår bara ut mig med en hybrid och tar det därifrån. Ja, jag är på väg ner till bollen. Jag ser ingenting i morgonsolen så att den kan ligga nästan precis var som helst den där. Och här ligger jag lite i vänsterkant. Slog väl hybriden ganska exakt 200 meter så att en kort bit upp till flaggan där. Och en helt fantastisk sommarmorgon som ni ser. Ja, här ligger bollen. Jag har spelat hålet som jag ville. Lugn från tee. Säkert inspel och jag har en helt okej birdieputt här. Skönt, stabilt par på tvåan. Här på trean ytterligare en par fyra på strax över 300 meter men enormt mycket vatten höger
och lite tuffare inspel på det här hålet också. Ja, jag slog en riktigt bra drive. Ganska bra linje över vattnet. Och här ligger bollen med typ 60 meter upp till flaggan nu bara. Ja, det blev en tråkig bogey på trean där. Men jag fick avbryta mitt inspelsförsök flera gånger på grund av banarbete, tyvärr. Det är mycket gräsklippar ute. Men bogey där, och här är dagens första par, eller dagens andra par femma. 400 meter rakt in i skogen. Greenen är till höger bakom träden där sen. Jag tappade ut utslaget rejält höger här, så att bara lägga fram mig i svängen där. Det finns inte så mycket att göra, så att lite tråkigt andra slag än. Ja, där ligger min boll. Den tog i någonting, studsade lite dåligt, så att träden täcker, så jag får chippa fram mig lite här. Ja, det blev en bogey där till slut. Lite trassligt hål. Men nu, dagens första korthål. Ungefär 140 meter till flaggan som står där uppe. Ja, det blev ett bra utslag ändå. Bollen ligger här på green. Och här ser man ju nedslagsmärket. Det ska lagas. Sen putt för birdie. Ja, riktigt skönt med par på korthålet där. Och nu, hål 6. Par 4 på 320 meter och green har vi på andra sidan vattnet där nere. Riktigt fint hål här inne i skogen. Ja, idag ska jag försöka spela smart, så att jag slog ut en hybrid mitt i fairway. Får se hur långt jag har kvar in, kanske 120 meter någonting upp till greenen. Så det kanske lyckas att spela smart faktiskt. Och här ser vi min boll. Den ligger bakkant green. Flaggan stod kort där, så att två puttpar härifrån skulle inte vara helt fel. Ja, det var riktigt skönt att göra par där när jag för en gångs skull försökte spela hålet smart också. Här på sjuan har vi en lite tuffare par 4 på 350 meter med vatten i höger kant och fyra bunkrar som vaktar i vänsterkant där. Och där har vi flaggan. Slog en lugn, stabil drive mitt i fairway, så att ska bara ta mig över den stora greenbunken där, så ska det inte vara några problem sen.
jag hittade ju grindbunkern som ni såg och tog mig upp där. Stabil putt här. Ska rulla i den här för en bogey nu då. Ja, här ser ni hål 8 då, som är ytterligare en par 4. Utslaget, inga problem, det är väldigt brett och fint. Det är inspelet som är tufft sen mot en upphöjd green som står inne i skogen där. Ja, jag sa att utslaget var inga problem, men den hittade vattnet här i kröken så att jag får droppa här i kanten och slå tredje slaget upp mot green där. Ja, det blev ännu en bogey i protokollet där, men det är okej. Efter att ha slagit bort en boll i vattnet. Hål 9 här, par 4, 400 meter långt. Det spelas lika långt som hål 4 som en par 5. Så att det är en tuff utmaning med en bäck som vaktar med ungefär 150 meter kvar till flaggan. Ja, det blev ingen bra drive där, plus motvind så att jag vill ju ofta ligga nästan framme vid bäcken där. Nu ligger jag mycket längre bak här så att får se om jag får upp den till green på andra slaget här. Då är vi halvvägs då. Det är dags för hål 10. En par 5 på 470 meter. Och jag ligger på 43 slag efter första 9. Det är godkänt. Det är ju par 37 första 9 och par 36 andra 9. Och andra 9 brukar faktiskt gå mycket bättre för mig. Så att gå under 85 känns faktiskt som att det går att klara av om jag håller i det här spelet. Och gillar ni att hänga med mig ut när jag spelar de här runderna och ser mina videos, så prenumerera på kanalen. Ge den här videon en tumme upp så vet jag vad ni gillar helt enkelt. Och lämna en kommentar vad du tycker om min kanal och mina videos. Så kör vi, sista 9 nu. Ja, det blev ingen bra drive där. Men det är väl därför jag ligger på 12 i handicap idag. Jag kan slå spikraka drives 250 meter eller så hoppar de 180 meter. Där ligger min boll. Där är flaggan. Golf är intressant. Alltså min hybrid från en blöt fairway gick längre än vad min drive gjorde från tee, så att kort inspel upp mot flaggan här. Det var skönt att börja andra 9 med ett par efter en dålig drive där. Hål 11 här. Kort par 4, 320 meter. Greenen helt gömd bakom träden inne till höger, så att jag lägger ut en hybrid mitt i gatan här, så tar vi det därifrån. Ja, jag la bollen lite mycket högre så jag ligger i början på kullen här. Hade ju velat ligga där, men jag var uppe och kolla, flaggan står där någonstans. Jag ska försöka få upp den där.
Ja, två raka par. Känns bra. Framme vid hål 12, kort hål. 10 lite längre bak än vanligt, så att det är väl en 155 meter kanske till flaggan. Just nu har en banarbetare snott flaggan, så får se när jag får slut här. Ja, ni såg, det blev en bogey där, men det var en tuff bunker med riktigt blöt sand så här på morgonen, så att en bogey är det jag tar det och går vidare. Hål 13 här är lite kortare, par 4 med en mängd bunkrar mellan mig och greenen där, så att man ska gå ganska mycket höger för att ligga safe här. Ja, här ligger ju daggen kvar på den här greenen. Ni kan följa min putt här och den la sig fint där. Så det blir easy par på hål 13. Ja, skönt par där. Så sista 9 har börjat med 3 par, en bogey, så att spelet är riktigt stabilt just nu. Här är dagens sista korthål och det är ungefär 140 meter till flaggan där. Greenen vaktas av en bunker till höger, en vänster och en stor bunker precis framför flaggan där. Ja, såna där bunkerslag har jag egentligen aldrig haft något problem med. Det är bara att vinkla upp en 60 grader och lägga upp den, och det funkade igen, så att ska försöka rulla i den här för par då. Ja, det är kul att spela golf just nu alltså. Riktigt bra spel nu. Stabilt, lugnt. Och det är kul att ni är med och tittar idag. Det som väntar nu är en lång par 4 på 385 meter ungefär, så att drivern ska få jobba igen. Och där ser ni min boll. Trevligt läge. Ruffen. Höger. Så jag tar en hybrid och lägger bara upp den framför green där i planen, så att jag kan lägga upp den nära green. Chip. Par. Får vi se om det lyckas. Jag fick bra fart på den ute ruffen i alla fall, så att kort inspel där. Plockar fram en wedge och försöker lägga upp den nära flaggan. Här ser ni hål 16. Tuff par 4, 382 meter med vatten i svängen där. Ja, där ligger jag. Har parputt därifrån. Har spelat hålet lite så där tycker jag, men de här parputtarna är absolut inte omöjliga att sänka här. Ja, jag trodde att putten var i där, men det blev bogey. 2 hål kvar, och i vanliga fall hade jag nog inte stått och räknat för mycket, utan bara kört på. Men nu har jag filmat hela rundan och
situationen är att om jag gör boogie boogie som avslutning så går jag under 85 idag. Ja, min boll ligger här, safe, mitt i fairway. Så nu tar vi det härifrån lugnt och försiktigt, upp på green nu. Där ser ni min boll efter två slag och där är flaggan, så att jag tänkte testa en liten rullchip upp till flaggan och hoppas att den blir riktigt fin. Ja, den rullchipen får godkänt i alla fall. Den svängde lite höger från där jag slog sett, men parchansen lever här. Och nu är vi framme vid sista hålet för idag. Och jag gjorde ett riktigt skönt par på 17:e som ni såg där. Riktigt skön putt. Och jag står här på sista hålet som är en par femma. Och jag har 7 slag på mig för att gå under 85 slag på Söderby här för första gången. Och jag måste väl ha spelat en 60-70 varv här, så att det är ju helt otroligt att få ta det här rekordet nu när jag filmade rundan också. Så håll tummarna nu. Ge oss ut på hål 18. Ja, där ligger jag. Det blev ingen bra drive alls. Jag tvekade lite i svingen där, så jag får vara glad att den gick hyfsat rakt i alla fall. Men nu långt transportslag framåt green där. Sist jag spelade Söderby, då låg jag vid den bunkern efter utslaget. Det är 265 meter dit. Nu ligger jag väl typ 10 meter längre fram efter 2 slag, så att nerverna kanske är med i spel här. Men nu ska vi lägga upp oss mellan träden där. Ja, på väg framåt green försöker jag bara njuta av hur fint det är här. Alltså, vilken dag. Solen är framme. Vi är i slutet av augusti faktiskt och banan är ju magisk. Så nu ska jag upp och försöka rädda par eller bogey här. Ja, bollen ligger där och flaggan är här, så att en ganska lång parputt nu. Då är jag på väg av sista green här och det var nervigt sista hålen och jag är riktigt, riktigt glad nu alltså. Det blev 83 slag så jag lyckades med mitt uppdrag idag och jag gick på 40 poäng faktiskt, så att det här är min absolut bästa runda säsongen 2023 hittills. Riktigt kul alltså. Och att hålla ihop spelet hela rundan när jag filmar och verkligen försöker spela lugnt, det känns riktigt, riktigt bra. Inte en enda dubbelbogey på hela rundan. Det blev 10 bogeys och 8 par. Och det kunde ha blivit ännu bättre på ett eller annat hål. Jag hade ju någon boll i vatten och sådär också, så att det finns ännu mer att ta av alltså. Så jag är riktigt, riktigt glad. Och tycker ni att jag spelade bra så kommentera, gilla videon, prenumerera på kanalen. Måste ju säga också vilket skick på greenerna här på Söderby. Helt fantastiska, det rullar perfekt alltså. Annars var ju banan ganska blöt och det var en utmaning där ute, speciellt i bunkrar och sådär. Men nu är det bara hem och dricka kaffe och fira. 83 slag, 40 poäng och spelet finns ju där. Så nu ska jag tillbaka till singelhandicap också. Tack för att ni tittar. Ni är grymma. Vi ses snart igen.